Och så där. Det där var tyst, men väldigt, väldigt bra, eller hur hörni? Välkomna ska ni vara. Innan jag sätter igång med videon vill jag bara säga, i reklamsamarbete med pandai.se så kan ni bland annat köpa den här schyssta t-shirten som jag har på mig. Och det finns självklart mycket mer på pandai.se. Nu har jag fått det sagt, nu kan vi köra igång. Jag är så peppad! Adopt Me kommer med en ny uppdatering och det är det kinesiska nyåret som heter Lunar New Year. Och jag är jätte taggad. Det är nya saker som har hänt. Det är 4 nya djur. Det är oxes, eftersom att det är oxes år idag. Idag i år. Det är oxe, det är ett lejon, jag antar att det är den här. Och sen är det någonting mer, jag vet inte. Jag har ingen aning. Tydligen så finns det någonting annat. Lunar Stand, alltså man kan shoppa saker. Och sen så kan vi också köpa ett nytt hus. Här ska bli spännande. Jag är jättetaggad. Ni vet ju att jag gillar ju generellt Asien. Och jag samlar på typ asiatiska grejer som jag har bland annat här inne. Och jag är jättetaggad på att det är kinesiskt nyår. Och jag tycker att vi ska gå in på en gång. Kommer ni ihåg när jag försökte få den där guldrottan förra kinesiska nyåret? Det gick ju inte så bra. Jag fick aldrig en guldrotta. Men däremot så har jag ju andra råttor i alla fall. Jag tänker vi tar Candy. Har vi dig Candy? Så. Vi tar Candy och så flyger vi till stan. Det är ju ett nytt hus som har kommit. Jag undrar om det är någon som har köpt det nya huset på servern. Det hade varit så coolt att se det. Men jag ser ingen. Jag tror faktiskt att det kommer vara rött. Så om jag inte... Ja, det känns som att det är ett rött hus i alla fall. Men jag hittar ingenting där. Så att vi drar vidare. Wow! Nej, wow! Oh my god! Okej, jag fattar. Alltså... Wow! Pampigt det här ser ut. Det här ser superduper pampigt ut. Och här är någon som står och ser väldigt, väldigt cool ut. Alla står och flashar. Vad gör alla? Alla står och typ är jättekoola. Det är kanske en cool server jag hamnat på eller någonting. Candy. Alltså kolla! Det är en ny cool bil. Den visste jag inte ens skulle komma. Här har vi det här lejonet. Ja, det liknar jättemycket Frost Dragon som var i julas. Men jag tycker det här är nästan ännu coolare än Frost Dragon. Jag vet inte. Och här kan man köpa... Vad är det för någonting? Sluta gå i vägen! Här kan man ju köpa en box med oxe. Och vad är det här nere? Ja, titta här. Kan vi köpa clementiner typ? Eller vad heter det? Jag vet inte riktigt. Någon maracas, det köper vi. Och den här då? Okej, vi behöver köpa lite pengar. Vi gör väl det då. Medan både Sara och Mia är hemma och chillar så håller jag på och shoppar järnet här. Okej. Nej, ja, det är en stroller. Det var väldigt kungligt. Det är kungligt att sitta i den här barnvagnen, hörni. Okej, jag kommer klicka ner den faktiskt. För jag var lite nyfiken på var... Hallå, ursäkta. Så jag har fastnat här. Nej. Okej, nu, det kommer jag loss. Jag hade typ fastnat. Vad är det här? En hoppstylta. Det måste vi ta och köpa. Det var ju en sån här limited edition hoppstylta. Och det som är det viktigaste då. Vad är det för djur vi har fått här? Vi kan köpa en Guardian Lion. Och den kostar 500 Robux. Det var ändå helt okej. Okay. Alltså visst, det är dyrt det här. Det kostar ju ändå liksom. Men det... Ja, det är helt okej. Okay. Man kan ju få 3 olika typer av oxar. Och jag vet inte vad de menar, metalloxe, lunaroxe, det vet jag inte vad de menar egentligen. Lunar tänker jag på måne. Ska vi inte ta och köpa några, men hur många boxar vi ska köpa? Nu har jag köpt några stycken. Ska vi ställa oss på sidan och kolla vad vi kan få? Ooh. Det
var. De var ju supersöta. Det här är nog en vanlig också. Men vi har några till att välja på. En lunaroxe. Jag vet inte varför. Okej, den är röd. Det måste vara det som är grejen. Tänk om jag skulle få chansen att få alla tre oxarna. Det hade varit så himla coolt. Nu är det bara metalloxe som är kvar. Vi får se. Okej, det var en vanlig oxe. Alltså jag tyckte det var helt sjukt att jag fick två olika efter varandra ändå. Okej, vi öppnar den sista lådan. Nej! Jag fick det. Alltså jag fick metall. Alltså fatta. Det här, så här typ brukar jag aldrig ha. Okej, jag måste nog gå och köpa en lott eller någonting. Metalloxen, den där var faktiskt väldigt, väldigt cool måste jag säga. Ah, vad roligt. Vad ska vi kalla den här för någonting då? Jag har ingen aning vad vi ska ge den för namn. Ni kanske kan skriva ner i kommentarsfältet vad vi när vi ska ge den här metalloxen för namn. De andra oxarna också självklart. Men gud vad roligt! Jag stod och var lite sugen på det här söta djuret. Vad har den där personen på sig? Den där måste vara... Okej. Jag trodde faktiskt att den hade ett sånt här lejon. Jag är lite sugen på att köpa det. Men det står faktiskt att den kommer finnas i petshoppet permanent. Så att egentligen behöver inte jag köpa den nu om jag inte liksom... Jag har chans att köpa den efteråt ändå, trots att den här uppdateringen kommer försvinna. Och jag tänkte faktiskt att vi skulle gå in och kolla bara lite snabbt i vårat pet shop. Pet shop. Det är nog här inne va? Jag tror det. Var det så länge sedan? Jag vet inte varför. Jag glömde bort vart man går. Alltså det börjar kicklas lite näsan. Jag är rädd att jag kommer nysa snart alltså. Det går nog över. Nu ska vi se, jag antar att den kommer stå typ här där den här robothunden kommer stå sen. Och den står inte här nu, men jag var lite nyfiken vilka djur som var limited edition som ändå har hamnat här. Kitsunen. Okej, det var inte så jättemånga spännande ändå. Men ska vi ta och köpa det där lejonet ändå? Jag tror vi gör det. Jag tror faktiskt att det är flera som är sugna på det här lejonet. Och jag tar väl och köper det då. Jag köper det. Det är en av mina julpengar som jag sparade ihop och gav till mig själv. Gud vad söt. Och jag, can I offer? Det här är någon som direkt, jag köpte den på en gång. Och det här är någon direkt som är på mig och vill köpa mitt lejon. Och nej. Lita inte på såna där skummisar som sitter och vill, som skriver till en och vill att de ska ha en djur man precis har köpt. Nej. Den tänker jag inte gå på. Och jag är jättenyfiken på att se hur det ser ut om vi skulle ge den någon flygpotion. Och jag kommer nog faktiskt se, alltså det här kommer bli dyrt. Jajamän, jag vill jättegärna ge mitt djurflyg. Flygpotion. Min dröm! Oj, vi har en följare här och det ser ut som att hon har gjort illa sig riktigt ordentligt. Aj, det där ser inte schysst ut alls. Men jag har inte riktigt tid. Jag får prata lite senare med henne. Jag måste testa mitt lejon. Wow, alltså jag tror nästan att jag ska ge den här till Tom. Det känns lite som det. Det här känns som en Tom... Ett tomdjur, tycker ni inte det? Och ni får gärna kommentera, ska jag ge det här lejonet till Tom? Skriv det ner i kommentarsfältet och vad ska vi ge? Döpa det här lejonet. Glöm inte att följa mig på TikTok för jag heter HeyYumi där. Och glöm inte att kolla in den här schyssta videon. Vi syns, hejdå!